God morgon, Kristina. Grattis på bröllopsdagen. Tack. Jag kommer ihåg. Tror du inte? Nej. Jag trodde jag skulle glömma. Då hade du fel. Jag hade rätt. Alltså jag påminner dig så sent som igår faktiskt. Jag har blommor till dig också. Tack för den här tiden, Kristina. Visst är de fina? Ja. Vet, Fredde han jobbar ju på krematoriet. Så de får ju in flera såna här om dagen. Och de ska bara eldas. Brännas. Så jag fick den helt gratis. Och jag hade sån tur. Det står till och med Kristina här. Ser du det? Ska bara eldas. Jag har fått så himla dålig hyr, så jag har gått upp i vikt. Jag fattar inte vad det är. Det är som att min blodsocker bara åker upp och ner. Du tror inte att du äter lite för mycket choklad? Nu, Kristina, nu har jag planerat den här bröllopsdagen in i minsta detalj. Det blev väl inte som förra året, Ulf. För bilmässa och striptease och paintball, det var faktiskt inte så roligt. Varför sköt du på mig när vi var i samma lag? Ja, men jag vet inte, Kristina. När spriten går in så går vettet ut. Hur som helst. I år så blir det annorlunda grejer. Du ska få på den här. Så blir det en riktig överraskning för dig. Så, ser du något? Nej. Nej, okej. Okay. Bröllopsdagen kan börja. Nu har vi varit uppe i 45 minuter ungefär och du har ätit mer än ett halvt kilo choklad. Jag tror det är klart mer än vad som är normalt. Oj, är det så mycket? Ja. Du, om du tar med dig det här blocket till jobbet och så gör du ett streck varje gång du äter choklad så får du en uppfattning om hur mycket det är. Räknas nogart? Ja. Var det något du lärde dig på det där självutvecklingsläget i? Eller? Ja. Mm, det här är bättre. Ja. Var det kul annars då? Vet du, kul tycker jag är ett sånt västerländskt begrepp. Jag känner att numera så vill jag hitta en djupare livsvisdom. Mm. Vår guru, han heter Satish. Och han har sån oerhörd livsvisdom. Alltså han, han har hittat svaren på alla universums frågor. Wow. Mm. Har han ett stort tempel också då? Han har en lokal ovanpå Järnia-butiken. Jaha, där mitt emot Villus då? Mm, precis. Vad gjorde ni med på läget då? Ja, första dagen så var det själens dag. Och då började vi med en tarmsköljning. Och sen så mediterade vi i 3 timmar. Och sen så hade vi en snabb tarmsköljning. Och sen så var det dags för aromaterapi. Och sen avslutade vi den dagen med tarmsköljning. Nästa dag så var det kroppens dag. Vad innebär det då? Ja, det var mest tarmsköljning faktiskt. Alltså det är fascinerande hur mycket slaggprodukter man hittar i tarmarna. Alltså, vet, jag hittade ett luktsurgum som jag hade checkat upp när jag gick i femman. Och så hittade en bit av min syras små chichi. Ja, det är ju kul när man kan få ut något konkret. Go car! Det är så roligt det här, Kristina, eller hur? Nej, det här känns inte bra, Ulf. Vi tog ju faktiskt hit oss när mamma fyllde 60 och det minns ju det gick. Du ska alltid dra upp det. Men hon är ju uppe och går igen. Ja, men jag har ingen lust ändå. Men då kör jag lite själv och så kan du filma mig. Det kan ju bli väl så roligt här. Kristina, filma mig! För folk på den här kursen? Helt vanliga människor, banktjänstemän,
ekonomer, dataingenjörer. Vad helt vanliga Svensson. Mm-hmm. Jenny! Nej, men månfare! Oh, hej, gud vad kul att se dig! Va? Vilken slump, vet du, vi gick precis och pratade om lägret. Det här är månfare från lägret, det här är Jörgen. Hej. Hej Jörgen. Jag vill ge dig timjan. Jaha. Tack. Vilken bra kurs ja. Det var. Det är fascinerande hur mycket slaggprodukter som lagras i ändtarmen. Jag hittade huvudet på en Star Wars-figur som jag svalde i fyran. Jaha. Vilken figur var det? Boba Fett. Prisjägen. Ja. Åh, hej. Alltså, du är hemma redan. 73 sträck innan lunch, det går inte, jag slutar. Det är ingen mening att kämpa emot. Nej, du kan ju inte ge upp så lätt. Ska jag ta chokladen? Låt mig hjälpa dig. Ge mig chokladen. Nej! Tror jag har ett problem. Ja, det tror jag också. Paul? Tor? Ja, då ska jag be att få hälsa dig välkommen till den här kickoffen. Jaha. Ja, jag hade intryck av att vi skulle vara några fler. Nej, det blir bara du och jag. Innan vi sätter igång med go-karten så tänkte jag att vi skulle köra en liten klassisk tillitsövning. Den går till så att du står med ryggen vänt mot mig. Och sen så låter du dig själv falla rakt baklänges. Och så litar du på att jag kommer ta emot dig. Och på så sätt så bygger vi ett förtroende för varandra. Okej. Okay. Ja, jag hör dig. Ja, då litar jag på att du fångar mig nu. Absolut. Okej, då faller jag. Varsågod. Är du beredd? Yes, box. Au! Du fångar inte mig. Nej, jag valde att strunta i dig. Ja, då är det min tur att fånga dig. Ja, det är det. Ska vi få det här lite snabbt avklarat då? Hur blir det med go-karten? Ge mig en minut. Nu Kristina, så är det dags för dagens höjdpunkt. Om du skulle välja själv, vad skulle du helst av allt vilja göra då? Ja, kanske gå på en musikal, kanske Kristina från Duvemåla. Jag har någonting ännu bättre. Vi ska gå på Mamma Mia. Är det sant? Har du fått biljetter dit? Biljetter? Det behöver man inte. Välkomna till pizzeria Mamma Mia. Halli, hallå Dasse. Vi vill ha en danäsbåt och så en Dasse special med extra lök. Vad vill du ha, Kristina? Tror du det var musikalen Mamma Mia du menade? Den? Fy helvete. Usch, vad trist. Det får du aldrig uppleva så länge du är gift med mig. Har det gått, Kristina? Det var lite flottigt. Ja, Lasse han snålar inte med benäsen. Ulf, jag skulle vilja säga dig en sak. Jag vill också säga en sak till dig, Kristina, som jag har tänkt på. Vadå? Men säg du först. Nej, säg du först. Okej. Varför fick man ingen pizzasallad? Tycker jag är lite dåligt. Vad vill du säga? Jag vill skiljas, Ulf. Jag vill inte ha det så här länge. Jag lämnar dig nu och så sover jag hos Magnus och Frida i natt. Dasse, varför får man ingen pizzasallad? Det måste finnas någonting som är bättre. Hej Kristina. Hur mår du? Ja, Kristina är så ledsen, så ledsen. Hon känner sig så ensam och vilsen. Mm.
Men hon kommer träffa någon ny. Det är jag säker på. Men hon är ju så gammal. Nej men, vad? Han har tagit de bästa åren av hennes liv. Det känns som ingen i hela världen tycker om henne. Jo, det är klart att någon gör det. Jag mår illa. Ska vi krama honom? Det finns ju massa karlar där ute. Det är bara att ta för dig. Va? Kan man det? Ja, det är klart. Men du vet, du måste piffa upp det lite, va? För att ska du fiska måste du ha rätt bete. Så är det. Ja. Nu är det min tur att leva livet. God morgon, kära lyssnare. Jag står här ute på torget. Och framför mig så har jag Gösta som säljer grönsaker. Vilket fint stånd du har. Ja, tack. Hur länge har du haft stånd här ute på torget? Ja, det är 15 år nu. Det är ett ganska stort stånd du har. Ja, jag har ett rejält stånd. Jag antar att du får mycket komplimanger för ditt stånd. Jag tror att mitt stånd är till glädje för många här i kommunen. Hur gör du för att hålla ditt stånd rent? Det är klart det blir smutsigt, men jag har en trasa som jag torkar av mitt stånd med. Och ibland så spolar jag av det med en slang. Vad har du här under ståndet? Ja, det där är min pung som du fingrar på nu och den får du vara försiktig med. Kan du fatta att Ulf och Kristina ska skilja sig? Tänk när vi ska ha middag nästa gång. Vem ska vi bjuda? Vi kan inte bjuda båda två. Det blir ju jättekonstig stämning. De kanske kan sitta i olika rum. Det var som när du hade kusinträff. Då satt ju Bertil i tvättstugan. Bertil är en tax. Han ställer inte samma krav. Nej, det är klart. Det får läsa sig. Vi ska i alla fall vara glada att vi har ett sånt normalt förhållande. Ja, det kan man verkligen vara tacksam för. Frida, äter du choklad från soporna? Ja, men det gör du. Det var ju den vi kastade ju. Nej, men den är ju smutsig. Ge mig den. Du måste sluta slå mig. Så det är så här du bor nu?
Ja visst, kom in i mitt lilla chateau. Jag håller precis på att laga mat faktiskt. Ostschnitzel. Hungrig? Nej tack, jag har precis ätit. Är inte du på jobbet idag? Visst fan jobbet? Vad är det för dag idag? Skit i det, det är för sent nu. Vill du ha en liten whisky till ostschnitzel? Jag tycker det är rätt gott. Nej tack, jag tar lite vatten bara. Ja, nu ska vi se. Jag har inte så mycket disk. Lite vatten till min herre. Lite whisky till Ulf. Hur är det, Ulf? Klarar du det utan Kristina? Det var lite jobbigt i början, det var det. Men det, nu efter ett par dagar så får jag nog säga att ungkarlslivet är ju toppen. Du vet, det är så mycket man inte kunde göra förr. Se här till exempel. Kom här. Håller på att bygga en segelbåt. Vad är det? Wellpapp? Ja visst. Jag hittar till container alltihop. Du går mycket i container nu? Ja. Och så har du skaffat en hund också. Hundjävel? Ut med dig! Hund! Så blir det när man har dörren öppen och springer in här. Igår var det en fiskmås som flög runt här inne i lägenheten. Du, tyvärr får inte jag sälja choklad till dig. Va? Ja, men det här är väl du. Du vill ha tidningen? Ja, jag tar tidningen. 50 kronor. Hit med pengarna! Varför pekar du på mig sådär? Jag glömde min pistol hemma, så nu använder jag fingret för att markera att det här är som en pistol nu, får du tänka dig, okej? Kom igen! Så du har ingen pistol? Nej, jag sa jag glömde pistolen hemma. Nu kör jag, men vad fan, det är en jävla frågesport heller. Gå hit med degen, kärring! Du kan inte få några pengar om du inte har någon pistol. Åh! Det här är så typiskt svenskt. Det här är så millimeter noggrant paragraf rytteri. Man kan inte leva i det här landet, va? Men alltså, du får gå hem och hämta det bestås, Sven. Då kan du få pengar sen. Nej, du glöm det. Jag skiter i det här nu. Okej. Okay. Inget annat då? Är man catch mini? Catch mini. 20 spänn. 20 spänn. Ja, det är eukalyptus. Nej, den är slut, va? Slut. Hej då. Hej, hej. Så du blir inte ensam här hemma då? Låt det ligga. Nej, full fart faktiskt. Jag väntar dambesök. Jaså? Eldig, sexigt klädd och... Ja, vi fick rätt bra kontakt faktiskt. Så att om jag spelar mina kort så kan det nog bli något. Ja. Hallå, Ulf. Hej, Gun. Hej. Kom in. Tofufe. Och vad är det för en liten marsipan och gris? Hej, Magnus. Trevligt att träffas. Ja, det tycker jag också. Det är trevligt att träffas. Så när det är två stycken, en mörk och en ljus. Det blir ju som varm choklad med visk, är det. Det är gott. Ulf. Jag har köpt en present till dig. Ja, tack, Gun. Ja, varsågod. Snällt. Ett par kalsonger, det behöver ju jag. Ja. Men jag har ju ingen present till dig, Gun. Jo. Jag ser och tittar på den allaredan. Tofufe, kan inte du gå iväg och blanda några groggar så ska jag öppna min present. Ja, visst. Får man lägga choklad av den? Nej, jag ska faktiskt ta och bege mig nu. Nej, det inte. Nej, men vi får fortsätta en annan dag. Nej, jag kommer sen. Nu har du något som kivas. Va? Hallå! Kom tillbaks! Stanna! Du är min present! Hallå! Här var det grogg! Hoho! Magnus, lyssna här. Är du ofta sugen på choklad? Då får du förmodligen för lite sex. Ett engelskt forskarlag har genom en omfattande studie upptäckt att choklad påverkar samma lustcentra i hjärnan som när du har sex. Magnus, förstår du vad det här innebär? Jag tror det.
Dricker inget annat nu för tiden. Kom in. Hej. Det här är Jörgen. Vet ni vad jag har med mig? En energipyramid. Man har den för att kanalisera de goda energierna i rummet. Spännande. Spännande, jaha. Jag får prova. Ja, vilken energi jag fick nu. Kan jag springa maraton? Men Magnus. Ja, lite humor där. Du får visa sådana saker respekt, Magnus. Mm. Men hörni, kom in. Stig på. Akta en currylinje som går här så ni inte... Magnus, nu går jag skämtar, in, gå in i den där Martin. Oh, han var ju skitsnygg. Men han tog vårt förhållande på sånt allvar. Jag vill ju inte binda mig nu. Jag vill ha skoj. Mm. Här är ett recept på såna vegetariska hjärpar som jag hittade. Det kan väl du äta, Jenny? Nej, jag fastar. Och det gör Jörgen också. Så vi har med oss lite egen mat. Ja, det är kroppstempererat. Vad var det? Halli, hallå. Det börjar regna där ute och så såg att det lyste här uppe så jag tänkte... Men hej Ulf, kom in. Vill du ha lite mat? Ja tack, det vore gott. Ja. Jag vet inte om jag har så mycket jag kan betala dig. Nej, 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 herregud, nej. Men har du en påse på foten? Det var en hundjävel som tog skon jag låg så. Är det varmt vatten där? Ja, det är kroppstempererat. Så hur går det med segelbåten? Jag sjönk som en sten. Ytbärarna sa att jag hade änglavakt som klarade mig när de plockade upp mig. Är ni klara med den där? Så har du hittat något nytt jobb? Jag köpte loss ett konkurslager med Bregott. Och så sålde jag det till en restaurang och fick rätt bra betalt. Men jag måste lagt pengarna i fickan som jag hade hål i för att när jag kom hem så var pengarna borta. Du har sålt smöret och tappat pengarna då? Finns ett ordspråk som är precis så? Det här känner jag inte till. Ja, det var tråkigt att du inte kunde stanna längre. Jag måste hem till burkarna. Mm. Det är mycket med burkarna nu. Jo, det blir goda pengar. Det tror du? Jag vet, jag har hittat ställen nere i hamnen där polenfärgerna lämpar av sina sopor. Riktig guldgruva. Alltså bara den här veckan har jag hittat 49 000. 49 000? Ja visst, och nu har jag slutat dricka ur slattarna också. Okej. Okay. Du vet, man blir så uppsvälld och ofokuserad.
Och så får man isas bort från 11 000 polacker. Hej då! Ja, jag är inte ett dugg förvånad att det går som det går. Han har ju alltid varit en jättebebis. Lyssna här. Bara den här veckan så har Ulf hittat 49 000 burkar. Är det sant? Ja, han har tydligen hittat ett ställe i hamnen. Men tänk, 49 000 burkar. Och så 50 öre per burk. Det blir 25 000 kronor. 25 000 kronor? Det blir ju 100 000 i månaden. 100 000 i månaden? Ja, det blir ju miljoner det här. Miljoner? Miljoner? Ska vi inte försöka igen, Ulf? Jag känner att det vi har, det är för fint för att kasta bort. Får jag komma hem igen, Kristina? Jag vill ha dig igen, Ulf. Jag känner att du har så mycket att ge mig. Jag älskar dig, Kristina. Jag älskar dig med, Burk. Ulf. Nej, du står inte. Nej, det är ingen fara. Jag står och väntar på Jörgen bara. Va? Nej. De där kurserna jag spittat med. Ja. Ja, gud. Alltså det där med New Age, det är ju bara blaha, blaha. Så. Ja, och de där kläderna jag hade. Ja, jag vet. Jag fattar inte vad jag tänkte på. Mm. Ja, nej, men det kan vi göra. Absolut. Okej. Okay. Hej då. Tuss, jag väntar på dig. Polska burkar. Ja, de går ju inte att panta. De är inte värda en krona. Ah, ja, vi har i alla fall varandra, Kristina.